spelar ingen roll om jag är vän med dem eller inte. Vänner kan man skapa nya. Men då har man ju sjunkit till en låg nivå om man ringer till en polare alltså. Håller ni inte med mig om det? Jag är sånt som inte är rädd att tappa vänner. För jag skiter fullständigt om de inte kan bete sig. Ja, jag hade en kompis från gymnasiet som var jättebra vän med, som jag umgicks även efter gymnasiet. Och sen fick han ett telefonförsäljning som sålde bank-ID när han bodde i Spanien. Och så ringde han, ändå så ringde han mig. För han skulle få provision och gå hem tidigare för dagen. Och då bad han mig att signa upp, köpa den här bank-ID. Och då sa han att jag kunde bara ringa på en vecka efter och bara säga upp mig. $500,000! Nu smäller den! Kom igen! Det är 9 spin! Alltså jag ska bara lila. Det är ingen kompis. Nej, jag slängde han. 2000 euro! Så ja. Alltså mer bättre klass det kan jag få. Det är 8 spin kvar. Jag ska ha en stor... Åh, tänk om jag skulle få den där lila istället för röd. Så hon är den röda eller? Oj shit. Där är en lila till! 2000 till! Alltså bara 20,000 bara sådär. Jävlar. Kom igen nu. Kom igen! Ooh! Oj! Oj! Oh my god! Oh shit! 15 000 euro hit! Oh shit! Ha! 15 000 euro hit! Fan vad sjuk. Alltså förstår ni, en jävla hit. 150 000. Ja, jag är helt chockad alltså. Vilken jävla vinst. Alltså. Fy fan vad sjuk. Åh, oh, den där blåa hitten var sjuk också. Helvete. Mål, ge mig maxvinst nu då. Jag har fan inte fått maxvinst här. Det kan ju bli maxvinst. Två till. Får jag bara en stor jävla, det blir väl säkert maxvinst va? Jävlar, alltså vilken jävla hit det var alltså. Kom igen, mål. Åh, kolla den blåa då. Yes! Fattar att få maxvinst nu då. Behöver jag fan en maxvinst här? Jag vet inte hur långt det är från maxvinst. Det är det. 6000 euro. Oh shit alltså. Fan vad sjuk. Det är ju typ 300 000. Det är typ 300 000 en jävla bonus. Det här är helt sjukt. Nej, det är 10 euro är det. Det är 10 euro. Så det är 2600x. Ah, så det är ju...